brukar inte säga adjö, utan vi säger som vanligt så här. Auf Wiedersehen, vi ses igen, det är de är 2000 i en reparationsverkstad i Ödemarken. Nu är det här jobbet gjort. Ja, för Wiedersehen. Men de flesta ska aldrig ses igen, vad Egon Kärvanen säger. Och tallskogen ska växa igen kring de tomma gatorna i Messaure. Det här är berättelsen om en stad som byggdes för det väldiga byggets skull. En stad som revs och är borta. Det är berättelsen om människorna i den stan. De som levde där och inte skulle glömma det. För det har hänt att jag har drömt att jag kommer till mässan och så får se. Men det bor ju folk kvar här. Mm. Det är ju kokare, det är ju folk i dem. Och då känner jag igen alla människor, eller nästan så jag kan namnet på dem, vilket jag inte kan i vaket tillstånd. Det är så overkligt att ha varit med om det här. Och det är den roligaste perioden i mitt liv. Det var det här de hade byggt, tvärs över stora Luleå älv. Ett kraftverk med en 105 meter hög jorddamm, den största någonsin då i Västeuropa. Det tog 6 år att bygga den. Och under tiden hade de bott här i det sista och största vattenrallarsamhället i Sverige. Hur såg det ut när du kom dit? Bara skog. Och grovbrutna vägar. Och hur bodde du? Vi bodde i bodar och till vi fick upp någon barack. Annars var det ju sån där kojer, vet du. Hur kändes det då? Du var van vid det här livet? Nej, det var jag inte, men det var som det kändes så. Alltså. Jag trivdes med det. Sen när de byggde upp torget i Messaure, då var det ju telefonkiosk. Ja. Men i början var det åka ner till Voller. Du måste åka 4 mil för att ringa? Ja. Det blev inte så många samtal? Nej, så var det då. Jag satt och grina in i en lastbil. Var kom ni ifrån då? Ja, då kom vi från Storuman. Man hade precis fått kompisar och han började skolan. Och så var det bara att byta igen. Då. Ja, jag sa med Gud bevara i själen. Ingen höjdare va? Nej, det var ingen höjdare. Men du vet, det var ju så. På den tiden att det var karlarna som jobbade och kvinnorna fick lov att följa med. Det var bara så. Ja, det var ju samtidigt spännande för vi kom ju från skogen. Och det var ju så spännande att se så det stort samhälle som det var. Mm. Det byggdes ju överallt. Halvfärdiga hus stod det överallt. Min mamma berättade så här efterhand för mig att första tiden så grät hon sig till söms. Varje kväll. Det fanns ju ingenting här. Det var bara skog och det var sten och det var huggorm och björnspillning. Farsan for upp i, det var i februari 58 och vi kom ju dit i augusti 58 och då var inte kåken riktigt färdig. När vi kom dit alltså, men han byggde ju då under sommaren, alltså våren och sommaren. Ja. Vad gjorde han? Han var bergarbetare.
Farsorna, det var de det mesta handlade om i mässar. Vattenrallarna som varit med i Harsprånget, Sarva, Ligga, Stornorrfors och allt vad kraftverksbyggen hette. Det fick de börja om i tält eller byggfötter till en början. Granne med Stora Luleälv, medan stan blev till. Vägar, el, vatten och avlopp. Det mesta djupgrävt för källans skull. Fast inga källare, bara torpagrunder och så byggelement som kom på lastbil från byggen som inte behövde några byggare längre. Ungkarsbaracker, egna hem, tjänstemannabostäder och bungalows. Och 10 dagars betald ledighet när man reste kåken i väntan på att familjen skulle komma efter. Farsarna som sprängde och byggde och körde. Varje farsa med sin egen historia, vare sig de hette Innala eller Holmström. Han kom ifrån kusten utanför Haparanda då, Nedertorne. Och där fanns det inte så mycket jobb att välja på. Antingen så blev man väl fiskare eller skogsarbetare. Och då när man började bygga ut vattenkraften så behövde man ju arbetskraft. Och han började jobba någon gång på 30-talet uppe i Sorva när man byggde Sorvadammen. Och då fanns det inga vägar dit eller något sånt. Då fick de åka skidor från Porjus och upp dit på våren. Och så jobbar man, drev man byggena under sommarhalvåret. Han hade ett litet jordbruk i närheten av Arvidsjaur, om jag säger. Mm. Och så på 50-talet, och 54 tror jag att det var, så började han att jobba åt Vattenfall. Jag kommer ihåg att han hade med sig en chaufförsmössa. Mm. Där det stod Statens vattenfallsverk och ett guldmärke då, i den här mössan. Och den hade han på sig då, civilt, när han körde bil då, för att visa att han hade fått ett statligt jobb. Mm. För det var väl inte många som hade haft något statligt jobb före det här. Det var ju lite hårdföra, men berggubbarna särskilt. Och de skulle ju ha lite borrkax på axlarna för att verkligen, verkligen visa sig lite. Och de var ju högt ansedda också och tjänade ju bäst. De hade sina sprängolyckor, alla kraftverksbyggena. Den kanske värsta i Grundfors 1956, där 7 man dog i utloppskanalen när Salma gick för tidigt. Och det var en skolkamrat till mig, deras föräldrar. Eller pappa. Papper till dem. Det kändes lite konstigt. Men på något vis så ställde man om i huvudet. Så att tog och tände cigarett till de som levde och ville ha. Och när ambulansen kom så var med och plockade upp hjärnsubstans. Med bara händerna. Och la upp på båren. Och de fungerade som en maskin, helt enkelt. Men det värsta var egentligen när han kom hem då. Och gick hem, så var det rena rama gatloppet. När mammorna och skolkamrater som bodde kvar stod och så säger de: Lasse, du jobbar ju där borta vid utloppskanalen. Har det hänt någonting där? Nej, säger jag. Jag vet inte, för att jag har varit i... på en sån här skogsbilväg på utsättning. Så jag har ingen aning om det, gör jag till. Och gick in i huset och sen in i ett rum. Jag hade 2 rum och kök. Och la mig på sängen och stormgrät. Morsan var ju förståndig, hon lät mig liksom gråta ut.
Fors efter fors, bygge efter bygge. Och vattenrallare ända in i märgen. Jag blev uppkallad till arbetschefen, högsta chefen på Storuman. Och så sa han helt frankt, har Ekbäck lust att följa med till mässan? Jajamensan, sa jag. Det har jag lust med. Så mycket maskiner har jag aldrig sett någon gång. Aldrig. Det var många i Storuman, men inte så. I Mässare, det var det nog alldeles otroligt med maskiner. Alla möjliga sorters maskiner. Storheten att se där dammen skulle vara, den var ju ungefär 2 kilometer lång. Och schakten var väldigt stora, så jag räknade ut att hela svenska befolkningen skulle inte fylla den dammen om man gjorde det till en grav. Man skulle rymmas där allihop. Den såg ut som en grav, dammen i Mässaret i en början. Man började med att spränga en omloppstunnel och torrlägga hela området. Och sen gräva sig ner meter för meter ner till urberget. Det blev som en arkeologisk utgrävning till slut. För berget skulle göras rent, soprent, och jämnas till in på släta graniten. Nu kommer truckarna ner från moräntaget. För dammen ska byggas med jord och sten som finns på plats. Det är själva finessen med Mässaure. Och det är inte vilken jord som helst i början. Det får inte finnas en sten större än 10 mm i dammkärnan. Vibratorerna ligger nästan an mot berget i början. För moränen måste packas centimeter för centimeter så att inte vatten ska leta sig in mellan berget och dammen. Inte förrän nu de stora maskinerna kommer att ta över också det jobbet. Decimeter för decimeter. Så börjar dammen växa. Och hela tiden våtpackas moränen för att bli så hård som möjligt. Och tyngden får scrapers och caterpillars stå för. Det kommer jag ihåg när vi hade flyttat in. Då låg kiosken nere vid älven och det är en brant lång backe ner att gå. Och då skulle pappa skicka mig och köpa cigaretter i kiosken. Och jag kom ner för backen, det var jättekallt. Och så såg man några lysen, det var alldeles ljus som på dagen långt borta. Det hade jag ju aldrig sett förut. Och det var där de höll på med omloppstunneln. Och där gick ju maskiner och sprängdes dygnet om.
Nu har det blivit som en stad med, sa du. Filmen har legat i en garderob i Göteborg i 50 år och färgen har tagit stryk. Men här är de några av de 3000 som flyttat in från alla Sveriges hörn och gjort vad de kunnat för att det ska bli så hemma som möjligt. Ja, men man tyckte det var så jävla stort. Det var ju fara upp ovanför torget, vet du. Man var ju rädd man skulle titta hem. Torget, det var centrum med mässar. Frissa och post förstås. Och så själva hjärtat i stan. Kalle Bomans kiosk. Hur såg det ut i kiosken? Ja, den var ganska stor. Det var då, i ena hörnet var det busstation och så var det luckor ut dit. Och där hade vi en plats där vi expierar. Och det stod spelapparaterna också. Det var ju tips och trav. Och så gick den i vinkel och i andra hörnet så var det ut mot torget också en lucka. Så ibland fick man springa som en tätting däremellan. Och vi skulle vara alltid fint klädda. Mm-hmm. Mamma var sömmerska så vi var alltid fint klädda. Och vi gick alltid i högklackade skor. Jaså? Japp. Inte på vintern men? Japp. Busstation och sybörsaffär. Telefonstation och skomakeri. Johanssons snabbköp och Vainos. Polisstation och sjukstuga. Bibliotek och Folkets hus. Och så Nynäsmacken med 4 pumpar och smör i halmen, inte så mycket mer. Det enda som jag konkurrerade med Kalle Boman om, det var preventivmedel. Så det hade ni båda två? Både jo, det hade jag. Det sålde. Det var så många som frågade, har du inte så du kan... Och de tyckte det var lite genant den tiden, och, för det var flickor på kiosken hos Kalle Boman. Ja. Och då drog de sig för att fråga där, men då på macken kunde de komma och fråga mig då. Ja, det här var ju ett karans samhälle, eller hur? Jo, och sen var det var aldrig någon som försökte pruta på just den varan. Det var inte det? Nej. Nej. Så där kunde du tjäna pengar? Jo. Det gav nästan bäst, egentligen. Ja. Utan bensinmacken hade Messaru stannat. För vattenrallar utan bil, det fanns inte. Systemet låg i Jokkmokk. Man dansade i Nattavaara eller på Kallodden med bryllkräm i håret och bilen nyvaxad. Nej, så att första kärleken det hade jag i Messaru. Och han? Och han var i alla fall så gammal så han hade körkort. Jaha. För att jag fick åka med i han. Och jag var ju 15 år då, det var ju månaderna innan vi flyttade därifrån. Och han hade en folkvagn. Och vi åkte där upp på ovansidan, ovanför dammen vet jag. Och tittade ut över dammen. Så det är så här romantiskt minne jag har. Hockeyrinken låg längst ner på rallarvägen bredvid fotbollsplan. För de som inte gillade hockey eller konståkning så fanns en slalombacke och så pingisbord förstås nere i källaren på Folkets hus. Och ibland på söndag förmiddagarna så ringde kyrklockan till högmässa. Men sen kommer jag säkert ihåg också att den ringde varje lördag klockan 18 för helgemålsringning. Och det var ganska rörande faktiskt när man hörde den här. Det var bara en klocka hur den klämtade då och ringde in helgen. Och nu var det helg och lov och arbetsnedläggelse och sånt. Längst bort från tjänstemannavillorna låg gamla kiosken och de 32 ungkarsbarackerna. Ett eldorado för dem som ville plocka ihop till en biobiljett. Man uppfattade som det hårdföra gubbar. Man drack pilsner och bidrog till våra biobiljetter, om jag säger, i form av tomflaskor och sånt. Ja. Vi såg ju till att vi var och höll rent i naturen, naturligtvis. Och sålde de här flaskorna för att få ihop de 65 örena, va. 1000 törstiga och hungriga ungkarlar i långa baracker som hade rum för 2 kockor. Det var någon som tipsade om att det behövdes någon kocka på en barack där.
Och genom bekantas bekanta så kom jag dit. Var kom du ifrån? Jag kom från Hundberg inom Malå socken. Det var väl åtminstone 30-40 man i varje barack. Men vi var ju uppe klockan 4 och koka kaffe, de som gick på förmiddagsskiftet. Och sen var det ju fika ändå till, de jobbar ju 3-skift, många där, så de kom ju hem 10 på kvällen. Och gick ut och jobbade nattskift en del, och så de skulle ju ha matsäckar med sig över natten på jobbet. Och så det var hela dygnet. Ja, jag jobbade ju med mamma då som lillkocka, som de kallar det. Vi handlade dels ifrån en buss som kom som hette Johanssons affär ifrån Jokkmokk. Och sen hade vi storhandlade vi från Göteborg. Så vi köpte ost, var bland annat valio och ost, och så silltunnor. Och det kom ju då, levererades till oss. Och så hade vi ju då Nisse Rimpi på Storholmen som levererade fisk, röding och sik. Och så lite renkött också förstås. Mamma då, som hade varit hemmafru då och fött 7 barn. Hon var 42 år gammal när vi flyttade dit. Och hon fick som en blomstringstid. Mm. Dels hade vi väl ganska dåligt med pengar, och det var dåligt med jobb för pappa tidigare. Och där då så fanns det bra med pengar, och det var bara att handla på med mat och med allting. Och hon fick jobb och egna pengar. Och hon tyckte alltid att det var det allra bästa som hade hänt oss. Min syster jobbade på kiosken där och fick ju, ja, sina första löningar, om man säger. Och då köpte hon en mindre radio åt mig. Och när jag tryckte in knappen på den där, så fastnade knappen. Så det gick aldrig att slå av den. Så vi drog den i ljudet på kvällen när vi skulle sova. Men då hörde jag gitarrmusik i radion. Och då drog jag en extra kabel till elementet. Då fick jag ju bättre mottagning. Man kunde lyssna på Luxemburg. Och så kunde man ju höra otroligt fin musik utav Shadows då. Så man fick ju lyssna flera kvällar för att få en hel melodi. För du fick ju bara i vågor. Så hoppas man att den andra vågen kommer imorgon, så då får jag höra resten. Det Det var en av de här egna hemmen då, så kallade, som man inredde som skola. Och det var det väl två rum, två klassrum, och så var vi väl, jag tror att vi gick i femte klassen då, så femte, sjätte klassen gick tillsammans, så vi kanske var 7 stycken eller något sånt där, 8. Höstterminen då, när vi började i augusti, så fram till jul så hade vi blivit så många elever i det här klassrummet att det fanns ingenstans att röra sig och gå mellan bänkarna, utan vi gick på bänkarna när vi skulle gå längst bak i salen. Det riktiga monstret i mässa, Marion 7400.
Det krävdes 14 trailers och lastbilar för att frakta henne hit. Och det tog drygt 14 dagar att få alla prylarna på plats. Hon har en amerikansk konstruktion, köpt från Australien där hon används för att bygga hamnar under andra världskriget. 625 ton tung. Armen till slängskopan 63 meter lång. Skopa på 7 kubik. Allting eldrivet och besjunget av Pugh Rogefeldt. Det var ju växelström in och sen omformad till likström. Och han var ju på 6000 kilowatt. Själv grävmotorn. Det var starka grejer. Grävmaskin skakar av ljud, luktar av olja. Då lastade de med Marion på truckarna. Och du vet, det rök ju då från vattnet där när de lastade. Så maskinisten såg ju dåligt, utan dimm. Och... Så då skulle vi ju få sitta i truckarna när de lastade. För det var ju risk för bedömningsförmåga. Det var ju så lång mass på det. Men han blev ju bra att köra som körde maskin. Så till slut då satt vi i truckarna när han lastade. Och den gången, då missade han ju lite, så då hoppade jag trucken fram en 5 meter. Men var man beredd på, så det gick bra. Ja, spännande flera gånger. Ja. Och man hörde ju med pappa om man fick komma ner. Ja. Och ja då, då sa han ju, det var bara att vi kom ner och så ställde oss då på behörigt avstånd så han såg oss. Då ska han stanna maskinen och så fick vi gå upp. Och det var på Marion? Ja. Man går upp och ställer sig och tittar. Sitta i hytten. Pappa måste ha varit en idol om han körde den där stora. Ja, jajamän. Det var ju Backlund, Persson och Lasse som vi kallade som körde då. På den tiden. Och det var ju ett kall på den tiden. Man kör sig stor maskin. Det var noga. Det måste vara den största sevärdheten i mässa, har du? Jo då, det var ju många som kom och tittade på. Det var det ju. Dagen är het och varm nu, Marion. Och nu är det dags för lunch, Marion. Vi får en chans att vila, Marion. Fort går resten av dagen, Marion. Grävmaskin skakar av ljud, luktar av olja. –170 fordon när det var som intensivast på dammen i Messaure. 270 maskinförare, 60 man bara för underhållet. Som en flock dinosaurier på väg ner mot vattnet. Och det var inte bara sprängningarna som var farliga. De hade nya truckar som hade luftstart. Och den här tryckluften, den servade ju både servostyrningen och bromsarna. Och av någon anledning hade motorn ändra stannat eller att han hade slagit om motorn. Och på väg ner från Moräntaget som var längst upp i berget där på andra, på Jokkmokksidan. Och det var som en stor slalombana. Då tappade han servostyrningen och trucken välte och han kom under. Och han hade rutan nervevad så han föll ut med överkroppen. Klämdes ihjäl. Och än ligger det kvar som ett oläkt sår, det gamla Moräntaget.
Var det ett klassamhälle? Klassamhälle? Ja. Ja, i allra högsta grad. Det var det. Hur märkte man det då? Ja, det fick ju aldrig säga du åt ingenjören. Och de hade ju en officersmäss, höll jag på att säga. En särskilt tjänstemannamäss hade de för tjänstemännen. Mm. Och jag minns, jag hade en kompis som var träsnickare. Och Assar Norlund från Norsjö. Jag tror han är död nu. I alla fall, de var där och gjorde ordning. Reparerade i den tjänstemannamässan. Och så kokade de kaffe på spisen där. Och så kom den ingenjör Lundbäck dit. Och då sa han, vad gör ni så? Kokar ni kaffe här? Det får ni inte göra. Då sa de åt honom, hörde du, nu är det på det sättet att nu kokar vi kaffe och dricker kaffe. Och det spelar ingen roll vad du säger. Vi arbetare, vi fick ju aldrig nyttja den här tennisbanan som jag hade varit med och byggt upp, planerat och allting. Utan när vi var dit så hade gjort i ordning det. Då kom det tjänstemän och sa, nu får ni flytta på er, det är vi som ska spela här nu. Ja, jag undrar vad det blev av dem. Men du fortsatte att spela, eller? Nej, jag fick en hatkärlek, tror jag, till tennis. Men jag tänkte jag satsa på mina söner. Dina söner? Stefan och Niklas. Niklas, han har ju... representera ja. Sverige i det vi ska uppgöra. Ja, visst. Jag hade en bridgepartner som hette Dandemar. Och som var träbas, snickarbas. Han var arbetare alltså. Och han var mycket duktig bridgespelare. Han lärde mig mycket om bridge. Och vi två tillsammans, vi blev ett år mästare i mässhavre. Och det tyckte jag var skojigt. Och nästa år när jag skulle börja spela igen så... så här, vi spelar väl ihop i år också, sa jag. Jag såg att han drog på det lite grann. Och så sa jag, ja, är det så att du inte vill spela så med mig, så säg ifrån, öppna kort. Ja, sa han, mina arbetarkompisar har beklagat sig över att jag spelar med ingenjören. Så att det var inte så bra. Så segregationen berodde inte bara på tjänstemännen var högfärdiga, utan det berodde mycket på att arbetarna hade sin kultur och sin kultur att slå vakt om. Klassamhället mässar du. Och manssamhället förstås. Alltså, det fanns en tvättstuga mitt i byn och där skulle man, en viss dag skulle man få tvätta och så vidare. Man fick alltid en tvättlista och den skickades då ut från kontoret. Och där stod titlarna på mannen som skulle få tvätta. Det var Faj Dahlbäck och F. Byn, förste byggmästare Pettersson och så vidare. Men den där Faj Dahlbäck och Byn Pettersson var aldrig någonsin i tvättstugan vad jag vet. Så här såg Folkets hus ut i vintermörkret. Fik med jukebox, biograf och teater och idoler. Jag minns ju när Shanes kom, det var ju helt otroligt bra tyckte man. Oj, oj. Det var det bästa man har hört. Allra första gången jag fick gå ut och på lokal för mina föräldrar, då var jag på Shanes i Kalludden. Åh, det var så härligt och jag tyckte de var så gulliga och de spelade så bra. Så jag har bild på när Lennart Gran håller om mig och jag är 16 år kanske.
Det var här på Kalludden de spelade. Det väldiga träslottet mitt mellan Messaure och Vålerem. De kom långväga ifrån, ända Älvsbyn och Piteå. Det var kilometervis med bilar parkerade på vägen här. När man annonserade att det var dans i Kalludden så hade man en karta i annonsen. Är det sant? Ja, det är sant. För att folk skulle hitta dit, för man kunde ju inte säga Kalludden. Det sa ju ingenting. Det var ett riktigt fantastiskt ställe. Det var ett otroligt danspalats. Vi ses på Kallödden, det är ingen som säger det längre. Och svalarna sveper ostörda ner mot älvbrinken. Nu är det sjätte året på dammen. De sista sprängstenarna välts ner som ytterhölje och som skydd mot vågorna. Nu har grävskoporna gjort sitt upp i moräntaget. Det är dags att stänga omloppstunneln och låta vattnet stiga. För nu ska det bli en 2 mil lång sjö av det som förr var fors och skog. Och den by där Bengt Ek var född. Såg du när vattnet steg? Jo, då arbetade jag ju i Messaure, så man såg ju dag för dag hur det blev mera högre mot dammen. Men det var väl först 62 det började dränka husen av våra. Husen av deras, det var de här kronotorpen i Njoravolle. En by nere vid älven som skulle dränkas när dammen stod klar i Messaure. Det är pappa min som kör slottemaskin. Och sen är det min syster som står i ett hälstra och en moster till mig som tvättar kläder nere vid älven. Där föddes jag och där bodde jag i 28 år. Hur reagerade dina föräldrar, kommer du ihåg det? Ja, inte blev de glad. Och särskilt mamma som var född på platsen där, det var svårt för henne. Och gårdarna, vad hände med dem? De såldes på anbud och flyttades därifrån, för det var ju ganska nybyggda hus. Så om man åker där över idag så ser man inga hus? Nej, inte. Du ser bara en vattenyta. En fors som inte längre finns. Två kronotorp som låg i den forsen. Och i skogen på andra sidan dammen. En hel stad som också den är borta. Man kan ju gå där och komma ihåg alla stenar, alla tallar. Allt sånt här är ju kvar. De har ju inte avverkat skogen. För nu kan vi ju gå och drömma. Det kan ju gå stigen från skolan upp till matgården där vi var åt, alltså lunch. Då gick vi en speciell stig där bak i, genom skogen. Mm. Nu är det bara skyltar. Det är ju det, du har ju ingenting du kan hänvisa till. Om du vill visa dina barn och att här bodde vi, det är ett träd som står där nu. Där finns ju ingenting. Och tänk de som var födda där. Här möttes de, hennes föräldrar. Han elektriker, hon kocka. Och här föddes hon. Och du hade tänkt på kvar där hela ditt liv? Ja, så var tanken. Gifta dig där? Ja, det hade jag ju bestämt för länge sedan. Att när jag ska gifta mig, då ska jag gifta mig hemma i kyrkan. Och när detta hände,
Då var inte kyrkan kvar? Då fanns inte ens kyrkan där. Hur gick det då? Ja, då gifte jag mig i skogen. I Mässar. Jag sökte upp Muddersvägen där jag hade bott. Jag hittade en skylt om det. Jag kunde inte ta mig in där nästan för det var sly överallt. Och där jag hade bott, det fanns inte en brädbit som talade om att det hade stått ett hus här. Ingenting. Där har man bott under sin barndom och det finns ingenting kvar. Så jag tog en sten med mig, en stor stenbumling med mig som minne. Och bestämde att det här är begravningsstenen. Så åkte jag därifrån. Det var en gång en fors som hejdades och tämdes. Det var en gång en by, djupt under vattnet. Det var en gång en stad, byggd för det stora byggets skull. En stad som försvann. Det här var på folkhemsbyggets tid. Och ingen som levde där har glömt. Farsorna, det var de det mesta handlade om i Mässar. Vattenrallarna som varit med i Harsprånget, Sorva, Ligga, Stornorrfors och allt vad kraftverksbyggen hette. Det fick de börja om i tält eller byggfötter till en början. Granne med Stora Luleälv, medan stan blev till. Vägar, el, vatten och avlopp. Det mesta djupgrävt för källens skull. Fast inga källare, bara torpagrunder och så byggelement som kom på lastbil från byggen som inte behövde några byggare längre. Ungkarsbaracker, egna hem, tjänstemannabostäder och bungalows. Och 10 dagars betald ledighet när man reste kåken i väntan på att familjen skulle komma efter. Farsarna som sprängde och byggde och körde. Varje farsa med sin egen historia, vare sig de hette Innala eller Holmström. Han kom ifrån kusten utanför Haparanda, då, Nedertorne. Och där fanns det inte så mycket jobb att välja på. Antingen så blev man väl fiskare eller skogsarbetare. Och då när man började bygga ut vattenkraften så behövde man ju arbetskraft. Och han började jobba någon gång på 30-talet uppe i Sorva när man byggde Sorvadammen. Och då fanns det inga vägar dit eller något sånt. Då fick de åka skidor från Porjus och upp dit på våren. Och så jobbar man, drev man byggena under sommarhalvåret. Han hade ett litet jordbruk i närheten av Arvidsjaur, om jag säger. Mm. Och så på 50-talet, och 54 tror jag att det var, så började han att jobba åt Vattenfall. Jag kommer ihåg att han hade med sig en chaufförsmössa. Mm. Där det stod Statens vattenfallsverk och ett guldmärke då, i den här mössan. Och den hade han på sig då, civilt, när han körde bil då, för att visa att han hade fått ett statligt jobb. Mm. För det var väl inte många som hade haft något statligt jobb före det här. Det var ju lite hårdföra, men berggubbarna särskilt. Och de skulle ju ha lite borrkax på axlarna för att verkligen... verkligen. Jag ska inte säga adjö, utan vi säger som vanligt så här.
Auf Wiedersehen, vi ses igen. Det är någon säsong. Du vet att jag ska lossna dig. Och i den morgonen så. Allihopa då! De är 2000 i en reparationsverkstad i Ödemarken. Nu är det här jobbet gjort. Ja, för vidare en. Men de flesta ska aldrig ses igen, vad Egon Kärvanen säger. Och tallskogen ska växa igen kring de tomma gatorna i Messaure. Det här är berättelsen om en stad som byggdes för det väldiga byggets skull. En stad som revs och är borta. Det är berättelsen om människorna i den stan. De som levde där och inte skulle glömma det. För det har hänt att jag har drömt att jag kommer till mässan och så får se. Men det bor ju folk kvar här. Mm. Det är ju kokare, det är ju folk i dem. Och då känner jag igen alla människor, eller nästan så jag kan namnet på dem, vilket jag inte kan i vaket tillstånd. Det är så overkligt att ha varit med om det här. Och det är den roligaste perioden i mitt liv. Det var det här de hade byggt, tvärs över Stora Luleå älv. Ett kraftverk med en 105 meter hög jorddamm, den största någonsin då i Västeuropa. Det tog 6 år att bygga den. Och under tiden hade de bott här i det sista och största vattenrallarsamhället i Sverige. Hur såg det ut när du kom dit? Bara skog. Och grovbrutna vägar. Och hur bodde du? Vi bodde i bodar och till vi fick upp någon barack. Annars var det ju sådana där kojer, vet du. Hur kändes det då? Du var van vid det här livet? Nej, det var jag inte, men det var som det kändes så. Alltså. Jag trivdes med det. Sen när de byggde upp torget i Messer, då var det ju telefonkiosk. Ja. Men i början var det åka ner till Voller. Du måste åka 4 mil för att ringa? Ja. Det blev inte så många samtal? Nej, så var det då. Jag satt och grina in i en lastbil. Var kom ni ifrån då? Ja, då kom vi från Storuman. Man hade precis fått kompisar och hade börjat skolan. Och så var det bara att byta igen då. Ja, jag sa med Gud bevara i själen. Ingen höjdare va? Nej, det var ingen höjdare. Men du vet, det var ju så. På den tiden att det var kararna som jobbade och kvinnorna fick lov att följa med. Det var bara så. Ja, det var ju samtidigt spännande för vi kom ju från skogen. Och det var ju så spännande att se så det stort samhälle som det var. Mm. Det byggdes ju överallt. Halvfärdiga hus stod det överallt. Min mamma berättade så här efterhand för mig att första tiden så grät hon sig till söms. Varje kväll. Det fanns ju ingenting här. Det var bara skog och det var sten och det var huggorm och björnspillning. Farsan for upp i, det var i februari 58 och vi kom ju dit i augusti 58 och då var inte kåken riktigt färdig. När vi kom dit alltså, men han byggde ju då under sommaren, alltså våren och sommaren. Ja, ja. Vad gjorde han? Han var bergarbetare.
visa sig. Och de var ju högt ansedda och så tjänade ju bäst. De hade sina sprängolyckor, alla kraftverksbyggena. Den kanske värsta i Grundfors 1956, där 7 man dog i utloppskanalen när Salma gick för tidigt. Och det var en skolkamrater till mig, deras föräldrar, eller pappa. Papper till dem. Det kändes lite konstigt, men på något vis så ställde man om i huvudet. Så att tog och tände cigarett till de som levde och ville ha. Och när ambulansen kom så var med och plockade upp hjärnsubstans med bara händerna och la upp på båren. Och han fungerade som en, ja, som en maskin helt enkelt. Men det värsta var egentligen när han kom hem då och gick hem, så var det rena rama gatloppet när mammorna och skolkamrater som bodde kvar stod och så säger de: Lasse, du jobbar ju där borta vid utloppskanalen. Har det hänt någonting där? Nej, säger jag. Jag vet inte, för att jag har varit på en sån här skogsbilväg på utsättning. Så jag har ingen aning om det, gör jag till. Och gick in i huset och sen in i ett rum. Jag hade 2 rum och kök. Och la mig på sängen. Och stormgrät. Morsan var ju förståndig. Hon lät mig liksom gråta ut. Fors efter fors, bygge efter bygge. Och vattenrallare ända in i märgen. Jag blev uppkallad till arbetschefen, högsta chefen på Storuman. Och så sa han helt frankt: har Ekbäck lust att följa med till mässan? Jajamensan, sa jag. Det har jag lust med. Så mycket maskin har jag aldrig sett någon gång. Aldrig. Det var många i Storuman, men inte så. I Mässare, det var det nog alldeles otroligt med maskiner. Alla möjliga sorters maskiner. Storheten att se där dammen skulle vara, den var ju ungefär 2 kilometer lång. Och schakten var väldigt stora, så jag räknade ut att hela svenska befolkningen skulle inte fylla den dammen om man gjorde det till den grad. Man skulle rymmas där allihop. Den såg ut som en grav, dammen i Mässaret i början. Man började med att spränga en omloppstunnel och torrlägga hela området. Och sen gräva sig ner meter för meter ner till urberget.
Det blev som en arkeologisk utgrävning.